Under Robinsons vårsäsong 2023 med Anders Lundin som programledare var det många spännande saker som hände. I slutändan var det ändå friluftsmänniskan Oskar Hammarstedt som vann allt. Säsongen innehöll även en del romansrykten. Bland annat var Amanda Eliasson väldigt närgången med både Dennis Johansson och Erik Warholen. I slutändan blev det ingenting med någon av herrarna. Däremot hittade Dennis faktiskt en flickvän på ön, men det tog ett tag innan kärleken kunde gro. Ironiskt nog var det en annan Amanda som han föll för. Dennis och Amanda Högvik var bara vänner på ön. Därför har många blivit förvånade nu i efterhand när de båda syns ihop på sociala medier. Ja vi är ett par. Jag åkte ut och reste i nio månader. Så var jag förbi Barcelona i oktober 2023. Då började vi dejta mer seriöst och såg till att träffas. Jag kom förbi Barcelona vid flera tillfällen och han hälsa även hos mig i Portugal, säger Amanda till nyheter 24. Faktum är att paret nu har flyttat ihop i en miljonstad nere på kontinenten. Kanske är de avsaknaden av en viktig, Robinson-värme som förde Dennis och Amanda till Spanien. Nu har vi precis flyttat ihop och bor i Barcelona tillsammans. Men vi har varit goda vänner sedan vi var på ön för snart två år sedan, säger hon. Men kort efter åkte Amanda iväg med sin van och svängde förbi Barcelona ett par gånger, då väcktes känslorna till liv och runt nyår var första gången vi berättade för varandra hur vi kände. Efter det dröjde det inte länge förrän Dennis och Amanda valde att göra det officiellt. I februari fyllde Amanda år och då hade vi en otroligt mysigt stund tillsammans och där beslöt vi oss för att bli ett par. Nu sedan några veckor tillbaka bor vi ihop i Barcelona.